Välkommen till IFK-TV denna söndag. Välkommen idag, Amin Nazari. Tack så mycket. Ja, du är första gången i IFK-TV, så jag kan ju börja med att du får berätta lite för Grönvitts fans om dig själv. En glad kille på 25 år, kommer från Malmö, uppvuxen i Malmö och spelat i Malmö sedan barnsben. Flyttat lite hit och dit, varit ett år i Assyriska, Södertälje. Sen ett år i Fredrikstad i Norge. Sen så Falkenberg två år senast och sen hamnade jag här. Ja, hur kom det sig att du landade just här i Mariehamn? Jo, det var så att jag inte hade spelat fotboll. Jag hade varit skadad ett tag och letade klubb. Och en dag så vid lunchtid så fick jag ett samtal. Snabba tag, du har några timmar att bestämma dig om du vill komma hit eller inte. Så jag bara sa ja och chansade på det. Och det har känts bra hittills. Vad är dina intryck av IFK Mariehamn? Väldigt familjär klubb som väldigt tar hand om varandra. Alla känner alla ungefär och väldigt familjär stort sett. VPS-matchen då, Amin. Kan jag få några välvalda ord om den matchen? Inte bra, ska man säga då. Det är bara att blicka fram. De spelade över oss och vi kunde inte hantera det på det bästa sättet. Och det slutade med att de vann stort och vi får bara ta lärdom av det och gå vidare med livet. Hur är stämningen i laget efter den där förlusten? Jo, det är lite dystert så här. Självförtroendet är inte på topp, men vi försöker prata oss igenom det och göra någonting åt saken också. Så vi tar dag för dag och minut för minut, sen så hoppas vi att det blir bättre till slut. Jag tycker man kan se på dig från match till match att matchformen då är stigande. Känner du själv så också eller? Absolut. Sen jag kom hit har det varit stor skillnad. Jag har inte spelat boll sedan november. Där ungefär har inte varit med något lag och bara kört gym. Sen så det är en stor skillnad att komma till ett lag och känna på boll och träna med ett lag. Så att jag har tränat väldigt hårt och känns bra hittills. Långt kvar till toppformen? Vi får se. Nej, det är bra. Hur har din tid här i Mariehamn varit hittills? Bör du känna till stan och hitta lite favoritställen och sådär? Det är inte så stor stan och ön är inte så stor så att jag känner till det mesta. Och jag får hjälp av Niklas och Filip att ta reda på saker och ting. Så det är ingen fara. Nej. Någonting speciellt som överraskat dig här eller? Jag är van vid det här just nu att flytta hit och dit så att det gäller bara att anpassa mig så gott som möjligt. Sen så något nytt vet jag inte. Hobbyn brukar vi prata här i IFK-TV. De flesta i laget brukar ha tre alternativ faktiskt. Det är golf, fiske eller PlayStation. Vad har du för intressen utanför planen? Jag umgås med vänner. PlayStation och sådär i listan. Hur har det varit att komma in i laget och det sätt som IFK spelar på tycker du? Det har varit svårt i början nu. Det har varit en kort tid. Jag har bara varit här i ungefär en månad och först och främst tänkte jag att lära känna personerna både på och utanför planen och sen så kunna anpassa sig till det och sen köra mitt eget också. Så att det kommer med tiden såklart. Men än så länge så har det känts bra. Om vi blickar mot morgondagen då. Morgondagens hemmamatch mot PS Kemi. Vet du någonting om motståndet? Nej, jag vet inte så mycket faktiskt. Min kompis spelade för Hakim Araba, sen så mer än så vet jag inte faktiskt. På vilket sätt nu ska Grönvitt lyckas ta hem den här otroligt viktiga segern mot Kemi imorgon? Det handlar mest om attityd, att alla ska vara på tårna från allra första minuten och kämpa för laget och göra de rätta saker, ta rätt beslut. Det är viktigt att inte ge bort så enkla mål. Hur hoppas du att matchbilden blir imorgon? Jag hoppas på vinst och att vi kan föra bollen och dominera spelet och inte låta dem ha bollen så mycket så vi kan vila med bollen och när vi ska väl attackera så attackerar vi med hela laget. Bra, tack för pratstunderna min och du som publik välkommen imorgon till då PS Kemi kommer på besök till Wiklöf Holding Arena klockan 19. Tack Amin. Tack så mycket. Tack.